Jag vill verkligen be om ursäkt för det klippet när jag tog ett litet barns halsduk. Det var onödigt gjort och inte alls meningen. Det var... Nej, man ska få hålla på det laget. Jag kan säga, inga barn som har blivit upprörda eller så. Ge det inte. Stick iväg.